Hej hörni, jag tänkte bara kolla om ni ville ha en video, en haul från Wish. Jag ska beställa hem lite små grejer från nu bara tänkte jag, för jag är uttråkad. Ja, sen så tänkte jag se vad vill ni ha, alltså har några videoidéer för framtiden. Det blir som sagt en väldigt, väldigt, väldigt kort video. Det blir liksom, nu är jag uppe i 23 sekunder. Ja, men skriv oss kommentarer ner för vad ni vill se och så här. Om ni vill ha en Q&A, storytime, mukbang, hauls, sminkrutin, kvällsrutin, morgonrutin. Svara på era frågor, berätta era hemligheter, eller alltså läsa era hemligheter, eller sådana grejer. Bomba i kommentarerna vad ni vill se. Så ska jag försöka fixa det så snabbt som möjligt. Ha det bra. Älskar jättemycket.